Det är fredag och det betyder ett nytt Stryktipssnack med Mikael Johannesson. Hur läget? Jo, det är bra. Själv då? Ja, det är fint. Hade Det är du en fint. spännande vecka nu med... Du var nära 13, hörde jag. Ja, i tisdags var det riktigt närmare. Alltså. Ja, 11 där blir det ju, men ja, ett par slav. Men ja, det är riktigt närmare nu. Mm. Lite synd att inte Everton kunde göra sin plikt. Ja, det är Celta de Vigo och Everton där på en dubbel med. Så Celta gjorde ju sin plikt. Mm. Men ja, City är ju jättestarka, men... Mm. Spelat till 1,50 jämfört med 5,75 så är det ju 5,75 som gäller ju där. Ja, nej, det, så kändes, är det. Det kändes länge som ett bra spel Everton utan tvekan. Ja, sen var väl matchen inte, ja, det var väl City-matchen rått igenom hörde jag ju så det. Ja. Ja, det var väl väntat. Ja, så är det, så är det. Du, vi har FA-cupen och Championship på kupongen den här gången. Ja, den är lite roligare kupong den här jämfört med förra. Nu är det lite dimension både ettan och tvåan mot Championship-lagen, så det är den här gången kan det vara lite intressant i alla fall. Jättebra. Ska vi ta och titta på din på ditt system kanske? Ja, vi slänger upp det här. Mm. Så har vi den här. Vi där har vi den. Bra, det börjar ju med matchen Liverpool West Ham. Vad tror du om den? Ja. Ja, jag har ju högraderat den matematiskt. Alltså den är ju jättesvår egentligen. Alla kör väl på Liverpool, men West Ham har ju imponerat riktigt bra i de senaste matcherna. Mm. Så det är väl inte helt omöjligt att man får högradera en sån match. Nej. Jag tycker det är given helgradering. Mm. Liverpool, de visst, de vinner sina matcher, men de torskar också mot vilka lag som helst. Spelar du sjukt match mot Norwich 5-4? Helt galet, helt galet. Ja. De ligger under med 3-1 och vänder. Och, ja, det är ju ja, mycket konstig match. Ja. Och efter att spelade kryss mot City, det var ju starkt gjort himma ju. Riktigt bra gjort. Mm. Så nej, en helgardering. Mm. Ja, men det är verkligen lite känsla för att det kan bli en skräll där för Western då. Jag tycker inte ens det är en skräll. Men de... Nej, 20% är ju riktigt bra på den där. Och det skulle väl varit lite mer tycker jag. I alla fall upp en sträck 35% tycker jag var det. För de är inte jättedåliga för tillfället. Då har vi Arsenal. Det var i alla fall den första matematiska helgarderingen. Så har du dagens första spik. Och det känns väl som en hyfsat säker spik. Ja, det är inte min melodi att spika 78%. Men alltså det här vinner de väl va? Ja. Torskar de så får de väl göra det. Alltså det är... Ja, nej. Det är väl en bra spik. Det är en bra spik. Det är ingen mer. Du vill inte säga något mer om det. Jag vet inte ens om de kommer... Det som kan hända är att de vilar lite spelare. Det snackades om att de skulle vila Peter Cech till exempel. Ja. Men det spelar ingen roll. Då ska jag slå Burnley himma. Ja. Alltså, det är jag. Ja. Alltså, de är ju starka Burnley. De är ju, har ju gått bra i Championship. Ja, de har gått riktigt bra. Ja. Så det är alltså den nittan som jag känner riktigt sådär. Ja. Den tar vi. Vi tar dem. Vi tar den nästa match och det är spik också. Nu har ju De Bruyne skadat sig. Det var ju kanske det sämsta spelaren. Alltså, han har ju varit fantastisk, Kevin De Bruyne. Riktigt bra. Hela City har ju ändå varit bra nu, men de matchar sig jättehårt nu. Ja. Och Aston Villa har ju ändå hämtat upp sig. Så jag skulle vilja ha ett kryss på, men nu stod de i Everton och då jag förlitar mig på att de tar en vinst till. Och de ska ju egentligen stå att de vill rätt enkelt. Ja. Men FA-cup är FA-cup. Men ja, två sådana där spikar jag har med 78-66. Det får vara det. Det får vara det. Så vi hittar skrällarna andra ställen. Ja, kupongen är så jättesvår annars. Man får ju... Någon gång får jag väl gå på detta spelet. Ja. Nej, jag håller med dig. Det är lite för Aston Villa kan jag tänka mig satsa hårt på detta. Men de kanske också lägger krut på att försöka hänga kvar i Premier League. För det är värt så in i helsike mycket mer. Ja, de måste ju verkligen plocka poäng där. Så det kan hända också att de står över nu och ställer in bilaget för att kämpa sig kvar istället nu. Ja. Nej, det är väl City-vinst. Sen har vi den första icke-matematiska helgarderingen. Det är Bolton Leeds. Vad säger du om de lagen? Ja... Vad ska jag säga om de här bottenlagen? Bolton ligger ju och försöker hålla sig kvar i Championship. Mm. Men detta är också lite en grej för deras att kunna kanske gå långt i FA-cupen. Så ja, det är mycket på spel nu. Och Leeds, ja. Leeds är väl Leeds, men de har ju inte varit jättebra
För den är ju jättesvår match. Den kan sluta hur som helst, den här matchen. Den kan absolut sluta hur som helst. Ja, det finns ingen anledning att hålla på och spekulera att det ska bli en etta plus ett två. Vi helgarderar så när det är klart. Ja, det kan man föra något argument på att du kör en matematisk på Liverpool West Ham och inte använder matematiskt Bolton Leeds? Det har ju med procenten att göra. Det är att Liverpool är 54%. Och Bolton Leeds där, då har du favorit i 38, och det är anledningen till att jag kör den matematiskt. Ja, jag förstår. Burry Hall, det är din första halvgardering och det är kryss 2. Det är mycket 2 på Kökebogen den här gången. Varför tror du Hall vinner där? Alltså Hall, ja, nu har de hämtat upp sig i Championship. De är ett starkare lag genom allt egentligen än Burry. Nu spelar ju de i en annan, spelar ju i League One, ju. I mitten där. De kan väl få ett omspel hemma där, så jag kan knipa en poäng, men alltså, det är ju egentligen mycket. Men 60% är ju lite väl mastigt. Det spikar man ju inte. Det man kan hoppa, en av veckans förhoppningar kanske ligger på att de lyckas kryssa för omspel då, Burry. Ja, det är ju FA-cupen, så det här händer ju allting. Och den här kupongen känns lite skrällaktigare än vad den förra FA-cup-kupongen gjorde. Så visst, ett omspel där och Hull spelar hemma, då vinner de ju enkelt. Men det känns bra. Kryss 2, det är bra. Det kan man säga, det är jättemånga som kommer spika den tvåan, och då vill vi vara med på ett kryss där. Och heja Burry! Ja, heja Burry, 90 minuter, 1-1. Ja. Crystal Palace Stoke, där känns det ju som om att Stoke är ju fantastiska just nu. Ja, att det står 43-29-28 på den, det köper vi inte, utan det är kryss 2 på den. Ett omspel, eller så är det en tvåa på den. Crystal Palace har ju tappat mycket av sitt fina spel, och Stoke har ju radat upp prestationer. Ja. Har visserligen det skador, men alltså, de känns starkare än Crystal Palace. Det ska egentligen vara att de ska ha 43% och 28% på Crystal Palace. Ja. Helt klart. Det är riktigt bra odds. Det är riktigt bra procent på dem. Det är bra. Alltså, man kan ju tänka då att de är lite slitna efter att de spelat ligacup semifinal och de kör hårt och de har några riktiga nyckelspelare där framme, Stoke liksom. Men de verkar ha en ganska hyfsad trupp ändå. Ja, truppen verkar vara riktigt stabil. Alltså. Ja. De kämpar verkligen. Nej, det är ett kryss 2 på den, tycker jag, känns helgjutet. Jättebra. Jag tror inte någonting skit om faktiskt. Nej. Då går vi vidare på Nottingham Watford. Ja, Nottingham har ju kanonform. Ja. Det är inget snack om saken. Visst, Watford är ju riktigt bra. De spelar ju lite högre, men den är svår. Jättesvår match. Jättesvår. Det är bara att helgardera och hoppas på en skräll där. Mitt kryss hade ju varit bra på den matchen. Tydligen så är det ingen som tror på ett omspel, men det är vi inte alls i området för den matchen. Nej. Jämbjuda de där lagen, så det tycker jag är helt självklart och helgardering. Jag tror nästan att det inte ofta jag säger det, men skulle man bara få sätta ett tecken på den raden, så skulle jag nog använda krysset faktiskt. Ja, jag hade spekat krysset, ja. Helt klart. Den är jättesvår match. Och det är FA-cupen, det är fortfarande där, och vi har Oxford Blackburn. Det är helgardering igen. Ja, där har vi lite känsla på en etta på den faktiskt. Okej. Okay. Ja, Oxford skrällde ju till nu i veckan. Ja. De har ju torskat rätt många matcher, och sen så skrällde de ju till. Och nu har de ju förstärkt upp laget lite med lite nyförvärv. Så och Blackburn har ju inte imponerat. De har ju inte varit bra nu. Bortaspelet har ju varit katastrof för dem. Förlorat mycket med 0-1 matcher. Så varför inte? De är precis 37%, så det... Ja, spikar man den så är det väl en etta, och garderar så är det ett kryss. Tvåan känns nästan, jag kanske man skippar tvåan egentligen. Jag tror inte på en tvåa överhuvudtaget. Är det så alltså? Ja. Även om de spelar två ligor över, eller vad det är? Ja, men ja. Det är svårt. Alltså det är, jag tror de här ändå att de här championship-lagen, de tror ändå att det vågar ut och spela in den här, men... Ja. Efter de här mindre lagen kommer ju ge allt. De kämpar in i det sista, för att de ska ju verkligen. Det är deras chans att komma upp lite. Jättebra. Vi håller stenhårt på en etta där. Vi håller på Oxford faktiskt. Ja, vi gör det. Ja, det är klart, ett kryss är också bra sträckmässigt, men jag tror nästan det är fler till slut som kommer att spela kryss 2. Jag tror det kommer jämna ut sig lite grann den där.
Man ser det mellan match 6, 7 och 8 är det ingen som spelar kryssen. Nej. Ingen som tror på onsdag. Jag vet inte varför. Varför spelar folk alltså 1-2 istället? Jag vet inte. Jag tror de spelar 1-1-matcher. Jag kör aldrig kryss på alltså, ja. Omspel. Det är ju mycket större chans att det blir ett omspel. Ja, verkligen. Men ja, det är bara tack. Ja, visst. Precis. Ja. Vi har Portsmouth, Bournemouth, de där svåra att uttala. Ja, det är ju det är bra att du sköter det. den matchen ska jag säga, den ändrade jag idag. Jaha. Jag hade kryss 2 in i det sista på den. Ja. Och hade Hegered Reading Walsall, men jag ändrade mig den. Okej. Okay. Så jag körde till en etta på den matchen också nu. Det var som fasen. Bournemouth är ju ganska stora favoriter där alltså. Ja, de är där, men tydligen så ska de typ ställa över hela A-laget. Jaha. Så en etta kan vara riktigt bra spelvärde på denna. Grejen är så här att Bournemouth har ju som nykomlingar i Premier League gjort jäkligt bra ifrån sig. Och kanske jättebra. Värderar det så högt att behålla sin plats och inte riskera att åka ner. Att de lägger FA-cupen som en... Det är inte lika hög prio på den. Nej, absolut inte. Och det är ett derby där också typ på köpet. Så det kan mycket väl bli en skrällita på den. Ja, härligt. Ja, den. Så jag fick ändra mig på den. Så jag hoppas att det hade varit gött om man hade ändrat sig och det blev rätt där istället. Det hade ju varit fint. Absolut. Vi har Reading mot Walsall där. Ja. Det var den matchen du nämnde alldeles nyss. Så då tog du bort 2:an från den och har en halvgradering. Ja, Reading är ju... Alltså, himma är de starka. Vad var det som gjorde att du hade med Walsall på den från början? Det är det här med skrälltvåor, det är det jag gillar. Ja. Det är ju det. Men sen när man fick titta lite mer närmare så tar jag hellre en helgardering på 9:an och kör att det kan bli ett omspelskryss istället. Ja, är det så att de tar ledningen och Walsall i matchen så kommer de att pressa på Reading till få det blir ju i så fall, då blir det ju typ ett litet match. Ja, så jag valde hellre att ta bort den. Man har faktiskt sett några gånger när de lägre lagen är överlyckliga för att få ett omspel. För det betyder nya pengar in i kassan. Ja, men det är ju så. Ja, det är klart att de vill vinna. Men ett oavgjort resultat och omspel är också, det är inte långt ifrån lika bra som en seger. Nej, så får de då omspel på hemmaplan med. Och det är ju, vet du, de fyller ju läktarna där ju. Ja, precis. Det är ju perfekt. Ja, vi går vidare till match 11. Och där har du lagt in din... andra helgardering då. Eller tredje, är det så? Tredje helgardering med matematiska. Jajamän. Det är lite dyrare den här veckan då, va? Det är lite dyrare, va? Mm. Men... Shrewsbury, Sheffield Wednesday. Jag trodde ju på att du tror på Sheffield Wednesday, gör du inte det? Ja, jag tror mycket på dem. Mm. Det gör jag, men de är riktigt starka hemma, den där Shrewsbury. Ja. Så därför så får man nästan plocka med en etta på den där. Okay. Men självklart så tror jag alltså är 2:an på vinnarspel. Men det är ändå lurigt. Shrewsbury, ja vi får se. Vi får se. Det ska bli kul att se. Det är kul att se de här matcherna som går mellan olika divisioner såklart. Mm. Det är ju spännande. Mm. Det är kul också de här planerna som de spelar på ibland. Man ser, det ser ut som en liksom en äng någonstans. Ja, ja. West Bromwich Peterborough, där har du halvgardering 1 kryss. Ja. Det var ju helt täckt. Mm. Spika 1 till 74 West Bromwich, det gör man ju inte. Nej. Så jäkla bra är de ju inte. Nej. Det är ju inget superlag. Nej. Och ett omspel, ja, kan det mycket väl bli. Mm. Vi tror ju mycket på West Bromwich City när de spelar båten mot Bristol City. Det är också FA-cupen. Ja. Men det blir ju såklart torsk. Mm. Borta, alltså det är inte så enkelt att möta de där sämre lagen. Nej. Så, men det är bra. Ett kryss, ja, men det är nog vettigt. Sen spikar du sista matchen. Det är alltså Birmingham mot Bristol City. Och det är Championship. Det är den enda matchen för Championship, eller hur? Ja, det är veckans bästa två. Veckans bästa två, att det är två, vad står den, 280, 290 287 någonting? 287 tror jag de är nere på. Ja. Mm. Det är bara till att tacka för kaffet alltså och spela. Så det är inget snack om saken. Det är en kanon två. Jättebra. Till det också.
Bra, det blir lite dyrare nu den här gången, men ja, det är som sagt att det ska inte vara så, utan det ska vara så, för det ska vara samma pris. Det ska vara 296. Det var jag som tryckte fel där innan. Ja, ja, men det underlättar lite. Jag gillar inte riktigt helgarderingsmatematiska på Shrewsbury, men jag fattar vad du tänker. 1296 kronor. Det är 1296 kronor, ja. Det var det ser bättre ut. Då kör vi på det, så hoppas vi det sitter på lördag. Vi får hoppas på det. Jättebra. Tack så mycket. Tack du.